Hallå allesammans! Sven och HD här och välkommen tillbaka till en ny video. Och idag så är det en Minecraft Let's Play och jag kommer ganska långt i den här serien nu. Rätt långt. Och jag hoppas på att vi kommer kunna, inte att jag kommer kunna, men göra. Men vi kommer ta lite, så jag tror vi kommer ta bygga lite nu. Börja så här episoden och ja, jag har också fått lite så här musik också, extra musik som jag kan, eller ja, lite ny musik som jag kanske hör redan nu, jag vet inte. Vi gjorde den på skolan, eller några andra killar, så att ja, det är riktigt nice, jag gjorde lite musik till mig och hoppas ni gillar den och så kommer jag fortsätta bygga nu. Okej, okay, så nu har vi slut på trä, eller jag har en bit bara, sätter ut den så. Jag tror vi inte har någon mer trä, om vi inte har den här. Jo, här har vi massa trä, oj, det glömde jag, fortsätter vi. Jag kommer byta texture pack till 90 GQs också, för jag tycker bara den är lite niceigare på ett sätt, fast ändå inte. Den är liksom gjord för den gamla versionen av Minecraft, men jag tycker fortfarande, alltså det känns som att grafiken inte blir lika bra. Jag kommer prova det för resten av episoden. Och så vill jag gärna veta vad som ser bäst ut. Och det här, eller, oh my god, vad är det här? Det ser jättekonstigt ut. Men om jag byter till den vanliga bara. Så, kolla hur det ser ut då. Då ser det ut så här. Det ser fortfarande jättepixligt ut, tycker jag. Oh my god. Okej, men jag kommer ha 90 GQs för resten av den här videon, så får vi se. Jag tror jag fortfarande kommer ha den där som jag har haft hela tiden, men jag ska prova. Jag ska bara prova den här episoden. Okej, så nu är jag färdig med det här och eller ja, nästan färdig. Då också kommer jag ända, och så kommer jag göra en balkong också här borta. Tror jag kommer göra den ut mot här. Och så behöver jag glas som kollar med sand. Ja, lite sand har vi. Då kan vi göra lite, vänta. Så behöver vi kol också. Då kan vi göra lite glas, för jag ska sätta glas där uppe. 1, 2, 3, 4, 5. Sådär. Och vad var det jag skulle säga? Jo, jag skulle ta en yxa. Tror jag hitåt jag kommer göra. Nej, det är ditåt, andra hållet. Här kommer jag göra en fin liten utsiktsplats. Typ 3 lång. Så. Nu kommer typ gå ut. Jag kommer göra såna här, vad heter det? Sån plank i andra. Såna här. Vad heter de? Vänta, så man gör såna. Vänta. Inte sån där. Såna där är det. Såna där. Oak slabs. Det är såna jag kommer ha, för då syns det, då ser det bättre ut här. Så där. Jag kommer att simma nu. Ska jag ha längre? Nej, ja, jag ska lite större.
varit ganska snyggt det. Så om man vill hoppa upp på taket kan man gå upp där. Och nu kommer jag lite så här med det. Bara kommer på om man gör det. Så där kanske man gör. Men alltså jag glömt bort att man ska gå in och titta om man gör. Här, how to make fence in Minecraft. Smarthet jag är. Kolla, yay, jag klarar det. Nästan, snart. Ja, jag är så bra. Ja, så man gör nu, yay. Här är 9 fences, men om det räcker men ändå. Vi sätter den. Där behöver vi inte ha, men jag kommer sätta ut typ. Jag kan sätta ut en sån där så. Alltså. Sätter vi en där, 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 där. Där och där. Så där kan vi inte ramla ner. Eller här kan vi ramla ner, men inte där i alla fall. Så. Det ser bra ut och jag vet inte om det ser himla snyggt, men det får lov att vara så. Man kommer ta... Vänta. Ja, vi sätter ut lite facklor där. Sätter ut där. Där. Och där. Men det gick inte. Sätter vi ut. Vi sätter ner, ut dem här nere. Sådär, yay! Okej. Får se. Nu behöver vi ha glaset. Jag ska hämta det. Här finns en massa glas. Yay! Yay! Men, ja, vad håller jag på med? Ja, nu vet vi vad jag kommer bygga också sen. Men jag kommer göra det snart. Nu ska vi se, här ska jag upp. Det är glas, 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 glas. Glas, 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 glas. Så, där kan jag. Glas, glas. Så nu har vi lite, får vi lite ljus in här idag också. Det är bra. Här kommer jag dock bygga... Oj, jag har här uppe, jag måste komma ihåg det. Här kan jag bygga en slags... någon slags grismojs. Så man inte ramlar ner här hela tiden. Typ så, så. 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 Och sen. Så, så. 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 Nej, inte sådär. Det var dåligt. Så. Kanske ett, ja, jag vet, det här ser fett snyggt ut. Så. Sådär. Kan man bara, jag kommer göra någon till, vänta. Så ser det ännu najsigare ut. 4 så oak. Oak saker. Sådär, yay. Han kommer inte skomma ner, smarthet. Behöver vi ens ha det där takgrejsen där? Nej, behöver vi inte. Så. Bra. Fint. Jättefint. Jag kommer sätta glas där. Sådär. Super nice. Så. Och här kan man bara. Då har vi massa... Jag har lite iron. Här är sista det här. Sådär. Det behöver jag inte ens. Ja, vi hade redan lite så här glas. Men okej. Nu tror jag kommer starta en farm. Det blir nästa episod tror jag. Ja, det blir det. Det där var inget snyggt. Jag ska vara ärlig. Det var jättefult. Kanske bygga om det sen. Men nej, jo, kanske. I sådana fall gör jag det offline. Eller när jag inte spelar in. Så... Tack för att ni tittade, så ses vi i nästa Minecraft Let's Play. Hej då! Yeah.